아, 그러지. 개불이야. 야, 너, 너야. Kolla, tiden bara springer iväg. Jag vet ämne i skolan. Senaste bilden på mobilen. Oj. Tjena, tjena! Idag ska vi göra en video tillsammans med Hanna Stam och... Mendes Animal! Och vi ska göra en allt du stavar vid... Köper vi challenge. Allt du stavar eller allt du kommer på, köper vi challenge. Vi har gjort den här videon tillsammans med The Mamas tidigare. Har ni inte sett den så är den där. Och vi har gjort den här videon tillsammans med Dolly Style innan. Och har ni inte sett den så har ni den där. I vilket fall som helst så är den här challengen jättepopulär. Så vad vi kommer göra nu, vi har precis spelat in den med dem. Så att vi ska iväg och shoppa det som någon på. Vad de har kommit på, det kommer ni se under löpandes. Vi kommer börja med Mendes och... Alvaro. Sen kör vi Hanna Färm. Sen kör vi Mendes och Alvaro igen. Och sen kör vi Hanna Färm. Så det är totalt 4 grejer vi ska shoppa idag. Och vad vi ska shoppa, ja, det får vi se. Dessutom så har Bella ställt Hanna Färm, Mendes och Alvaro upp mot väggen och ställt hennes 5 snabba frågor. Det får ni också se lite senare i den här videon. Alla 5 snabba frågor till både Mendes och Alvaro och Hanna Färm. Alvaro, förlåt. Jag säger alltid fel. Alltid fel. Ni kan göra så här. Ni kan ju också komma på ord på den här challengen också. Så kommer ni komma på ett annat ord än vad de har skrivit, vad de har kommit på. Så ta släng en kommentar där nere, eller hur? Ja. Så nu ska vi sticka, eller hur? Yes. Jag tänkte innan vi startar, så glöm nu inte bli en del av familjen Arkombe genom att trycka på prenumereringsknappen. Vi börjar närma oss 70 000 prenumeranter. Snart är vi där. Med din hjälp så kommer vi komma snabbare dit. Så tryck på prenumerationsknappen, lämna en tumme upp för den här videon. Om ni vill se... Vi kommer nå 100 000 detta året. Ja, det är ju ett mål vi har. Vi har ett mål att vi vill nå 100 000 detta året. Det beror på om ni liksom hjälper till här. Om ni är med. Om ni är med oss. Mm. En del av familjen. Det betyder så otroligt mycket för oss. Det betyder lite grann att ni gillar det ni ser. Mm. Och glöm inte också att trycka igång ringklockan så ni inte missar några av våra avsnitt. Vill ni fortsätta se oss göra fler sådana här challenges? Jag vill säga att vi kanske kan göra en till sån här challenge med The Mamas. Så vill ni det så lägg en tumme upp på videon så ska vi se vad vi kan göra. Det hade varit nice att göra en combat. Med Lulu från The Mamas, eller hur? Ja. Vi hoppar till Mendes och Alvaro. Du sätter den. Gjorde jag? Vi hoppar dit där och så ser vi hur det går för dem med första omgången. Vi ska se om vi kan hoppa på plats här. Så här är det, vi är ju en TikTok-familj, YouTuber och så här. Så att, och tanken är att vi vill ha med er i vår YouTube-video. Ja. Lite grann. Och just nu håller vi på att spela in en challenge. Challenge? Gillar ni challenges? Nej. Nej, jag gör inte det. Men du vet inte vad det är på challenge. Det är väldigt lätt challenge. Okej. Okay. Det är väldigt lätt, okej. Okay. Vi känner igen den påsen här. Det är alfabet. Alfabet? Alfabet. Nej. Här är, hela alfabetet ligger här i. Ja, ja, okej. Okay. Okay. Jag vet vad alfabetet är, men själva challenge och vad du tänker göra. Nej, men det kommer. Så att ni ska ta en bokstav från denna. Så vi börjar med Mendes. Okej. Okay. Så kör vi där efteråt. Ja. Så du har 50 sekunder på dig att komma på ett ord på den bokstaven. 50 sekunder. Måste du vara på svenska eller? Nej, men då blir en challenge för oss då, så kan jag översätta den. Okay. Ska du hålla den där och så kan du... Ska vi... om du tar upp en och så visar du kameran innan du själv tittat. Och sen så kommer du på ett ord. Okej. Men om du berättar för oss efteråt, vad är det för någonting? Okej, jag visar ett svar. Ja. Kör! Oj, oj, oj! Åh, kolla! Tiden bara springer iväg! S! Syskon. Ja, syskon. Syster. Syster. Men ja, det är bra så. Du prövar ett ord. Okej. Saken är det här du har ordet du kommer på. Det glömde jag säga, men det ska vi shoppa. Nej, men det sa du inte innan. Nej, jag vet, förlåt. Shopping! Nu är vi framme på Emporia. Det är ju typ stängt överallt. Ja, hela parkeringen är tom, Bella. Inga. Det är helt sjukt alltså. Ja, hela världen står stilla. Men syster, alltså Mendes, det första han kom på var ordet syster. Ja. Så vi ska handla något på ordet syster då. Vet du vad han kunde ha sagt? Nej? Sak. Sak? Ja. Sak, ja. Vilken sak som helst. Ja. Och vad kommer ni på för ordet på Jess? Alltså jag kommer på hur många som helst. Snigel till exempel. Ja. Nej, det ska vi inte göra. Eller... slang. Cykelslang. Köper en hel cykel, kanske? Nej, men det var ju på S.
slang ju. Nej, men du sa cykelslang. Ja, men slang använder man till cykel, tänker jag. Lite rätt. Men nu ska jag i alla fall komma på någonting på syster. Du har en syster. Då kan vi kanske köpa något till din syster. Ja. Eller du hade tänkt säga, jag är ju syster. Så då kan jag ju handla någonting till mig ju. Jag tänkte att vi hängde på leka. Leka, okej. Okay. Så vi har det. Vi hoppar in på leka och ser vad de har. Ja, precis. Men vi får se vad det blir helt enkelt. Hallå. Jag ska göra. Nej, vad ska vi göra? Jag ska ge henne en sak som hon inte vill ha. Okej, okay. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Men hon ska få en sak. Hon bara, nej, jag vill inte ha denna. Så jag ska... Jag tänker på kanske till sån orm eller spindel. Ja, eller jag tänkte lite här. Hon har varit rätt svedig för mig. Nu ska man ge tillbaks. Vi ska hitta någonting. Men det finns ju här borta. Vi kan inte hitta en liten spindel här. Jesus, vilken spindel. Vill du köpa den till henne? Ja. Bara för att hon inte skulle gilla den. Tänk när Elise ska göra den här challengen. Så ser hon den här videon och säger, här, då ska inte jag ha något till Bella när som inte hon vill ha. Så, tänk, hon är smart. Men jag skulle köpa den. Ja. Okej, okay. Ja, men då köper den. Så var pappa så här, en steg dag kom han. Och jag bara hade kollat på stort och han bara, är du säker att du ska köpa det? Jag bara, ja, jag menar allvar. Men ska vi göra sånt här, Bella? Vi hoppar till, nu är det Hanna Färms tur. Första gången. Ska vi hoppa till henne och se vad för roligt vi ska handla? Vad hon kommer på Ford. Yeah. Och vi har ändrat tiden till 15 sekunder ju, eller hur? Ja, just det. Ja, innan var det 30 sekunder. Innan var det 30 sekunder, men det var för lätt då. Yeah. Vi körde 15 sekunder, så vi hoppar till Hanna Färm nu. Hanna Färm. Okej, okay, just det. Men ska du ta den? Jag har barnen. Tjena! Hej! Hur är läget? Är det bra? Det är bra. Vi kommer in lite mer kamera här. Saken är så här. Vi håller på att spela in en challenge. Kul! Som vi vill att du ska vara med. Borde jag vara nervös nu? Nej, nej. Så här är det. Vet du vad alfabet är? Ja. Vet du? Okej. Okay. Ja. Så att du ska ta en bricka härifrån. Och så ska du plocka... Så den siffran, eller den bokstaven du får fram, ska du komma på ett ord inom 15 sekunder. Ett ord? Ett ord inom 15 sekunder. Det ordet som du kommer på, det ska vi shoppa. Ni ska shoppa det? Vi ska handla det. Ja, men vad kul. Vi gjorde detta med The Mamas. Vi släppte en video i morse. Så och jag tänkte att vi ska göra det med dig också. Det är askul. Bara ett ord. Vad som helst. Kommer det bli fler eller bara ett? Vi kommer köra två gånger. Vänta, jag ska vänta lite. Fuska inte nu. Nej. Vi ska göra tiden. 15 sekunder har på dig. Ja. Klarar du det alltså? 15 sekunder bara komma på ett bra ord. Jag kommer på ett ord. Vilket ord som helst. Okay. Bara det första ordet som du kanske... Vänta lite här. 15 sekunder. Det är ändå, det är inte 3 sekunder. Det är liksom ändå... Så sök, om du visar upp på kameran först kanske. Så att jag ser om du klarar det. Okej, ska jag börja? Ja, börja. Okej. Vi ser upp på kameran. En råttsvans. Råttsvans? Ja. Råttsvans. Ett R. Råttsvans. Ja, ja, okej. Okay. Ja, men... Råttsvans? Råttsvans? Det var bara det första som dök upp liksom. Ja, det var det första jag tänkte på. Råttsvans, okej. Det behöver ju inte vara liksom en äkta råttsvans. Nej, nej, precis. Han var kul. Ja, men vi sticker iväg och handlar en råttsvans. Råttsvans. Ja. Amen. H&M, H&M. Vadå? H&M, H&M. Vi ska bara till H&M, så är det bara. Vadå, vad tänker du på det här? Vänta, säg inte det. Vad frågar du då? Jag vet inte, vi går på till H&M. Nej, pappa. Ja. Jag vet inte, liksom, jag vill nog inte till H&M. Okej. Okay. Så går du se lite ledsen jag ut. Ska lägga in lite dramatiskt. Vet lite, vi gör så här. Jag lägger in lite dramatisk musik, så här jätteledd. Så kan du se lite ledsen ut och så säger du ingenting. Okej, okay. And action. Pappa. Bryt. Vi tar om det en gång till. Okej, okay. Okay. Kör nu. Kör. Pappa. Gråter du? Vad är det med dig? Är du ledsen? Okej, okay, kom igen. Jag skrattade egentligen fast du var okay. Gråter. Jag tänkte så här, men jag tänkte på unicornsvans. Och jag satt här med mina kompisar och de bara, kolla jag kan sätta. Men det är ju en unicornsvans, nu är det en råttsvans. Ja, det var därför jag tänkte lite osnabbt. Du tänkte lite osnabbt? Osnabbt? Det är det senaste. Men det är vilket fast, nu har du tänkt lite osnabbt. Var? Tjuv! Tjuv, stoppa han. Jag tänker fortfarande en råtta. En råtta, så att, och var ska vi då? Så att vi hittar en råtta. Till zoo och handla en råtta. Det hade varit någonting. Sen åker till zoo och handla en råtta. Då åker vi till zoo och handla en råtta helt enkelt. Eller vad säger du?
Men kör vi. Vi kan gå till Ikea. Ska vi gå till Ikea igen? Jag tror säkert att de har någonting lite litet där. Vi kan ha någon råtta här inne. Ja. Ursäkta mig. Perfekt. Är det här en råtta eller en mus? Nej, det är nog mus, men det skulle ju kunna vara en... Man kunde, skulle kunna säga att det är en råtta. Den är så smart. Min dotter. Ska vi köra? Alltså, det är ändå så nära en råtta man kan komma. Det är kanske typ ja, men kolla, vi kan ha en så här bakifrån hela tiden. Ja, vi kör som en råtta. Ja. Ja, okej. Okay. Men ska vi köpa den? Ja, men vi gör det. Då har vi handlat en råtta. Så jag tänkte att vi skulle åka till Alvaro och kolla vad han kommer få på ord. Detta ska bli riktigt intressant. Det ska bli. Det ska bli riktigt intressant. Vi hoppar dit. Nu kör vi alltså. Nu kör vi. Nu är jag riktigt taggad. Jag får säga flera ord. Eller flera ord. Kommer jag ett ord? Ett ord. Nej, men tänk på det jag sa sen. Jag ska köpa det. Klara. Färdiga. Jag bara ta upp en visa först på kameran så startar jag sen. All right. Det här kan vi inte ta den. Nej, inte den heller. Jag känner viben. Nu. Okej, okay, jag får inte se. Sådär, du kan där. Du kan visa upp den då. All right. Där. Okej, klar för det. Kör. Vad finns det för leksak på det? Så när man vaggar kanske. En liten vad sa du? Vad säger du? Doktor. Docka. Och jag vet inte vad du tänker på. Men data? Nej. Nej, det är bara för ljudet. Men nu! Men herregud! Det kommer bli bra. Okej, ja. Ja, men då har vi shopping nu va? Docka? Alltså, är det bara leksaker här alltså? Mm. Okej, men hur tänker du kring docka då alltså? Alltså, jag vet inte, men jag tänkte Elise. Hon är väldigt likt en docka utseende. Men inte personligheten. Ja, men det är ju nästan på din docka liksom. Ja. Du brukar ibland klä henne lite hur som helst. Ja. Sminka henne, måla hennes naglar. Så det blev liksom en docka liksom. Ja. Ja, jag hänger med i tänket liksom. Ja. Du kan få ha lite kläder till henne. Ja, så det blir som att man har lite dockkläder. För att man har någon kläder till Elise. Ja. Ja, men gör vi. Vad ska du hända med då? Vi ska hända på H&M. H&M har inte öppet. Man ser det. Stängt. Vi ser om vi hittar en annan klädesbutik istället. Ja, yeah, typ Sara. Typ Sara? Jag vill kolla om de är öppet. En gällfrukt. De har stängt. De har också stängt alltså. Ja. Men nu kan man säga att mamma är en docka och vi ska klä henne i kläder istället. Ja, vi vill ha. Ja, var är vi nu då? Vi är på Tega. Vi ser om vi hittar något som har med docka här va? Kolla. Kan du fingret aja baja? Ja, vad tänker du här nu? Rich, rich. Okej, kontenten är att Bella har hittat en docka. Titta, det står till med docka på skylten. Krokis docka. Krokis docka. Nu ska vi köpa den Bella va? Nej. Ska vi köpa den för dig? Ja. Ja, vi köper den då. Så får vi ta den. Kolla här. Okej. Okay. Vi köper den så kommer vi. Vad ställer den där? Ska vi köpa den? Okej, Bella, det gick ju bra ju. Eller inte. Nej, det var gränsfall. Men det var ju en docka i alla fall. Ja, det var. Jag tänkte innan vi hoppar till Hanna Färm. Där hon ska gå igenom sista challengen. Så jag tänkte att vi kan höra på dig när du ställde de fem snabba frågorna till Mendes och Alvaro. Ja. Så vi gör det? Ja. Vi har fem snabba frågor vi ska ställa er. Okej. Lär mig ett fult ord på spanska. Oh shit. Oj. Weon. Va? Weon. Vad betyder det? Dumskalle. Dumskalle. Ja, okej. Bästa vännen. Favoritmat. Favoritmat, bästa favoritmat. Köttbullar med potatismos. Hamburgare. Okay. Bästa mejlelåten någonsin. Vamos amigos. Ja. Favoritmejlesnacks. Choklad. Choklad, ja. Senaste bild på mobilen. Senaste bilden på mobilen. Det är en bild från när vi står på scen. Ja, klart. Ja. Yes. Mm. Gött. Nu är det dags för oss att gå vidare till Hanna Färm igen.
för den sista delen i denna challengen. Och sen efter det så kommer Bella ställa sina snabba frågor till Hanna Färm. Vad håller du på med? Har du fastnat någonstans? Vi åker till Hanna Färm. Välkommen tillbaka till nästa omgång! Kör vi! Okej, är du beredd? Ska jag ta den då? Visa upp på kameran. Okej, visa upp den innan jag tittar själv nu. Ja. Och tjo! Kör! Oj, en lerkruka. Okej, ja men det var precis, det var jävla sekunder. Du hade bara ett par sekunder kvar. Ja, men lerkruka. Hur tog du på det, lerkruka liksom? Jag kände att den kändes som det. Ja. Och jag känner att det passar bra med en svans. Så kan man ha den i krukan. Och så kanske det kan växa. Svans växer, det kan bli en råtta då alltså. En hel råtta. Det ser i alla fall ut som att det är en hel råtta i. Om du bara sätter en. Ja, precis, ja, det är sant. Okej, ja, men då sticker vi iväg och fixar en kruka då. Hon vill ha en lerkruka så vi kan lägga råttan i. Råttsvansen i. Det är ju ändå väldigt spontana saker. Och att de ens kommer på dem orden. Pappa, kan jag säga till nästa gång? Eller så håller du ögonen och nacken istället. Pappa, vet du vad? Jag tänkte faktiskt på en sak. Ja. Det här är en liten lerkruka. Det här är massa lera. Du menar att det ser ut som en kruka och ja. Det är en massa lera av? Ja. Alltså, det var ju kanske inte riktigt det hon tänkte på. Nej. Men du har fortfarande en lerkruka, pappa. Den ser lerigt ut och den är typ en krukaktigt. Mm. Ja. Så vi ska handla glass? Ja, alltså, det vi ska in och handla glass. Då måste det se ut som lera också. Mm. Så då blir ditt mission att säga till att köpa någon glass som ser ut som lera, okej? Okej? Då kör vi. Det går lågtvis. Lågtvis. Ja. Den här. Det är ju kola. Alltså. Ja, just det. Det är kola här. Ja, den här. Ja, precis. Den här kan vi ta. Den här är riktigt god. Den har sett. Alltså, den var jättelös. Det här är väldigt lik så här. Lera. Lite kokos. Lite kokos. Ja. Jag tänkte Bella, medan du håller på där, ja. Så kan vi gå och kolla på Hanna Färms 5 snabba frågor. Ja. Så ser vi hur den här glassen blir i slutändan. Så ja. Gör det. Vi hoppar dit. Isabella har 5 snabba frågor. Ja. Så att, är du med på detta nu? Jag är med, de är snabba just. De är riktigt snabba. Favoritämne är favoritmat. Exakt, tacos. Favoritämne i skolan. Och det var ju ändå musik, men jag tyckte om SO och massa alla. Oh, ja. Bästa mellolåten någonsin. Euphoria. Åh, oh, den var. Favoritmellosnacks. Popcorn. Senaste bilden på mobilen. Oh. Oj. Jo, det är bild på mig och en reporter från TV4 Nyhetsmorgon. Fan, håller hon då? Okej då, vi får nöja oss med det. Men tack så mycket och lycka nu till i finalen. För när den videon kommer ut så... Ja, då har det redan hänt. Då har det redan hänt. Ni kan ta och slänga en kommentar vilket som är ert favoritämne i skolan. Ta och slänga en kommentar om det just nu. Vad är det? SO-idrott. SO-idrott, är det de roligaste? Mitt, när jag gick i skolan tyckte jag var NO och idrott. Och sen, jag tyckte även rast. Det var så väldigt rolig den lektionen. Tycker inte du också att rastlektionen är rolig? Ja, men det är ingen lektion. Det är klart, den är på schemat. Vissa gånger vill man inte vara rast. Nej, det är sant. Då vill man bara fortsätta ha mattelektion. Man vill bara bli klar med allt. Bella, vi måste se din lerkrukeglass. Ja. Så där, den ser du som en lerkruka. Ja. Det blir gränsfall för den. Men det är ju lite speciell situation. Allting är stängt, fast egentligen ska vara öppet normalt sett. Så det får man ju förstå lite grann. Så vi får ha lite överseende med dig. Glöm inte att bli en del av familjen Combe genom att trycka på prenumerationsknappen och aktivera notisklockan. Släng en tumme upp på videon om ni älskar den här challengen. Vilket vi tycker är den här challengen jätterolig. Och ta och släng en kommentar och sprid massa med kärlek. Familjekärlek! Så säger vi hej då på denna gången. Så hej då!